God morgon. Gud, jag tänkte säga god morgon, det är fan eftermiddag. God eftermiddag och välkomna till denna vlogg. Det har varit jättekul på jobbet. Jag har kommit hem, eller jag duschade nyss. Och vi bakade, jag bakade bullar där och det var så jobbigt. Alltså det tog längre än vad jag trodde. Och så brände jag första smeten så man bara, ah nej. Men i alla fall, idag ska jag packa för imorgon så åker vi till Spanien. Jag vloggade inte igår, fast jag la upp en vlogg igår. Den som, för jag hoppade över bara en dag för jag hade ingenting att göra. Eller jo, sen på kväll, men sen så då liksom, ja. Då tänkte jag med mig vloggkarmen så jag kunde inte göra så mycket. Men ja, idag tänkte jag packa, redigera och ska skriva upp vad jag ska packa nu så att jag glömmer någonting. Så det är bara att börja jobba. Jag känner mig jättestressad. Jag måste liksom redigera videos. För att de ska liksom komma upp ner i Spanien. Jag tog nyss ut min... Vad heter det? Vad heter det? Resväska. Så, jag håller på att skriva min packlista. Spanien 2K17. Jag är det faktiskt lite nervös. Just en parfym. Nu tänkte jag i alla fall börja packa och lyssna på musik. Så jag snabbspolar när jag packar här. Så får ni liksom så här veta. Grejt. Good. För att lyssna på musik. Jag måste. No drama, jag är real, no alla. Kan du komma lite närmare? Okej, nu har jag packat klart. Jag tror, nej, men det är bara så massa accessoarer som ska med sen. Okej, badbrallor, kortbyxor, tröja, kalsonger, pyjamasbyxor. Vad är det här? Tröja, en sån här t-shirt. Och strumpor, en t-shirt. Sen, bara för att det är mysigt att gå så kan jag gå de här. Jag vet inte om jag kommer använda dem för det kommer vara så varmt där uppe men jag vet inte. Här en sån hoodie. Vita tröjor från så en tunn, långarmad. Och den här bara sandväskan när jag ska ut på stranden. Den här vita tröjan. Så fick jag Agnes och Linnea. Mm, boom. Min bara sand. Och sen ska jag ta med... Den här, mina solglasögon. Och laddare. Kameran. Datorn. Den där. Och sen ska jag ta med mig den här också. Nu filmar jag med min syras men jag ska ta med den här. Och så ska jag ta med den. Ska man ta med sig den här också? Ja men det gör jag. Den här. Nej. Den här behöver jag ta med mig. Den. Den. Och den. Bry er inte om det där. Det där ska slängas eller skänkas. Okej. Det är väl bara det. Sen ska jag med mig kudde. Men gud, mamma står helt naken på balkongen. Det vill säga. Altan. Och läppsyl ska jag med mig. Och parfym och tandborste och sånt. Sen är jag typ klar. Jag måste ha min klocka. Och den här ska jag med mig. Den är fin. Jag funderar om jag ska ta med mitt skal. Det här är faktiskt ganska fint. Vänta, jag kan testa det på. För jag tycker den är fin. Men den passar typ inte ens. Och det är... Okej, här. Alltså den passar typ inte. Jag köpte den här på Ullared. Någon bara stuk. Alltså kolla, ni ser ju. Den kommer liksom inte ens ända in. Alltså jag tycker den är fin. Men det stör mig
Och imorgon så jobbar jag faktiskt 11. Jag har faktiskt jobbat hela den här veckan, så jag faktiskt jobbat till 7 till 4:30. För att jag kan bara jobba halvdag imorgon. För vi åker till Spanien som sagt och sånt. Jag ska nog med mina pennan. Och så ska jag nog ha med mig. Men jag funderar på, ska man ha de här solglasögonen eller? Alltså de är jävligt, jag vet inte. Alltså de får, alltså okej, nu ska jag jämföra. De här, det här är de gamla tror jag. Jämför med de här. Eller är det bara jag? Alltså de ser jättefina ut så här. Nej, det gör de inte. Alltså fan, den här jävla spetsen, det ser ut som... De ser ut som, inte för att det är tjej och kille glasögon, men jag tycker den här stilen är lite mer mot tjejhållet. Förstår ni? Kolla, de har liksom lagt i så extra glas. För att jag är typ halvt blind. Okej, nu ska jag testa. Okej, ni såg ju på den här. Och sen här till den här. Det här är med styrka i. Så jag ser. Den var typ... Alltså den är okej. Eller? Alltså jag måste ta lite foton. Bye. Nu tänkte jag gå och lägga mig. Så jag hörs imorgon när jag åker till Spanien. Och det är min sista jobbdag. Hej då.